Hej, welkom till Beef. Idag kör vi en challenge. Den som förlorar och käkar en sån här hönpastej. Den som vinner får den här. Det är lite privilegium att få äta den här. Och den tävlingen är då man ska ta den här feta pinnen. Snurra runt och sen vet jag inte. Ja. Det är bara flest fest. Vinner. Japp, så nu kör vi. Ja, så nu ska vi då hitta Kajot i video. Vi har hittat den här hönspastaj. Så nu ska vi leta efter en här guldklimpar. Vi har tappat bort en medlem verkar som. Vi hittar honom igen. Han är galen. Vi måste ha lite mer än det där. Det där är ju inte som vi. Det där är 10 sekunder av video. Ja. Ägg. Bara ta ett ägg. Sigurd. Det är bra också för kroppen. Man, jag gör det ibland. Man vill att man ska köra runt i magen med grisen av dagen. Ja, exakt. Men, går du inte och kolla på tonfisk igen? Dumma jävel. Det är tynsigt. Det är så bra. Ja, men det är dyrt. Ingen kommer äta den. Åh, hela tuben. Hallå? Här har vi grejer. Senapsil och sånt skit. Åh, kan ni spela på den här? Vad ska mattläggesil. Ska vi ta det? Vi kan inte hitta hur det blir frukt, eller vi kan få så att det gick. Ja, men frukt är gott. All frukt är typ nästan gott. Olle klämmer munkar. Det är fan konstigt, alltså. Vem fan vill inte säga Olle käka munkar? Vi har hittat en. Det här är ju frukt. Vi måste få in en katt. Kattmat, fast vi kan inte kunna. Dumma jävlar. Vi är ju lite sån här. Dentastix. Dentastix. Det kan inte vara en stor. Nej, då skiter vi det. Så kan man inte bara få frågan om lite mer? Jag tror att Ulla tuggar på en sån här i gymmet. Jag tror att det var gott. Det är som bacon och så. Här har vi hittat Ulles avdelning. Detta är ju inte här. Svinbilligt och asäckligt. Så ja, men alltså kolla om vi tar hitta någon som är svinäcklig. Typ majs och potatis. Grönsakslasagne. Ja, något som verkar svinäckligt. Det är ju likt Ulle. Nej, det där är fan likt Ulle, helt jävla ärligt alltså. Det där är fan ganska likt. Finns inget jätteäckligt. Fiskgratäng. Men potatismus och torsk. Vem fan kommer äta? Vem fan kommer äta hönspastaj? Dumma jävel. Nej, exakt. Nå, no, måste. Jag kommer inte göra det. Kan jag säga det? Alltså, gud. De är ändå lite på. Vad var det då? Jag vet faktiskt inte. Men de är huvudet. Sug. Sig-sag-sug. Ska ha lite godis. Sig-sag-sug. Helvete! Du! Du får välja vad du... Fram med kameran. Kul! Ja, det är en stäffa på oss. Nej! Yes, okej, vänta, ställ upp en bror! Jag får en. Hallå, debuten måste ha lite energi. Du får redigera in vilken ordning jag är med. Nu är det så att Olle förlorar, så Olle börjar. Nu ska vi börja räkna. Så nu kör vi. Olle! Ett! Det är inte snabbare. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Snabbare. Fyra. Fem. Sex. Sju. Vi har förlorade. Nej, det var inte. Nej. Bra, Viggo! 2. 3. 5. Och han börjar redan vinna. 6. 7. Vad fan gör han? 8. Det är bara fan.
Ja, det var nio. Det sista jag inte sett. Det var bara slå sju. Du har inte ätit någonting där. Nej. Jo. Då gör man snabbare. De sista två tar, de som är lägst tar höns. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Tolv. 13, 14, 15. Den som kommer näst sist får ju käka sån här skit. Jag bara som jag är. Va? Den som är näst sist? 19, ja. Är det näst sist? Ja, jag är 9. Det bjudes. De två alla, sista får ta på stegen. Alla ska käka. 21 stycken. Fan bra. Alltså det här är ju 20 gånger äckligt. Fuck. Ja, här har vi vinnaren. Kom fram. Ja. Ja, det är mycket fint. Det är fint. Alla här som har, ska checka sig. Och så har vi förloraren. Det blir hönsbaste för dig. Ja, fy fan, jag vet inte. Här har ni priset, grabbar. Alla ni tre ska dela på en sån här fin jävel. Nej. Ulle, eller William, ska också äta pastejen. Nej! Vad helvete! Jag tar den. Det ser gott. Jag tror det var viktigt. Ja, kom, sätt dem i bänken. Ja, kom nu. Ja, men kom han. Men jag har kameran. Ja. Vad är helst? Ja, Alfons, vad fan ska jag göra? Ulla Hafagus. Det är bra, är de till videon? Ja, fy fan. Ska jag snacka? Nej, du snackar igen. Ulla Hafagus. Vad fan ska jag säga? Hej, baby! Nej. Ulla, kom, Sassi. Vill du checka en video? Jag älskar dig. Content, Ulla. Ulla, tänk på content. Det är Team Biff content här. Ulla sätter ut hela vatten och elsol. Det är charmande. Jag gjorde ju fan det. Jag är inte du. Det funkar. Ulla, skit i. Fiskgratäng. Va? Nej, hon svarade inte. Hon svarade inte. Du ska du ha sån jävla köttfas jag som... Jag tror hon är alldeles ett gud, typ såhär äppelmus. Vi tänkte bara äckligt först. Vi kom på det här nu att vi skulle ha en tävling. Ja, men du kan välja att ta den istället. Oh, jag tänker inte äta den där. Jag har hela hundpasta i den där. Ja, ni får börja. Nej. Jo, vi börjar med det. Okej. Det var det här snifftest. Luktar leverpastej med balle. Det luktar inte jätteäckligt. Jag hatar leverpastej. Jag också, men denna luktar nog fan värre. Nej, den luktar definitivt värre. Mina käkar tar av mig! Jag känner ingen lukt. Jag känner inte. Jag luktar inte någonting. Men det kan inte lukta det till det. Det luktar gulagsoppa. Ja, fy fan vi. Jag ska börja hämta den. Nej. Nu har vi bestämt här och vi ska ta den här. Det är bestämt. Åh, fan. Fan, det är bara en slan. Den luktar ändå lite grillkrydda liksom. Ja, den luktar var bett. Ja, Viggo, du får ta lite mer för du kom sist. Eller du, han kom på. Ni tar med fingret bara. Luktar du? Jag tänker att barn kan äta det, men hur ska vi äta ens? Hur ska vi lukta på det? Det är alltså det. Nej, har vi kollat här? Nej, nej. Jag får ta en här. Ser ut som jordnöt. Vad sa du? Vad sa du? Inget. Du luktar på det. Jag sa chips.
Men det hade, ja. Vi kan dopa ett hjul. Man sa inte kex. Nej. Nej, Ulle, Ulle. Sopsipen är där. Nej, jag är en jävla lev. Det är det jag får göra. Eller så tar ni en väg och köper fucking plastskedar själva. Nej, alltså du kan också betala, jävla idiot. Oh, yeah, I know you. På här, hur mycket kostar den jävla skiten? Alltså, den där kostar 5 spänn. Vi ska inte doppa godis i vatten. Du har inget val, din nej. Jo, eller så äter ni direkt från den. Ja. Ja, jag doppar dem, jag kommer inte äta godis med liksom, grejen. Jag kommer göra så. Ja, men, alltså, ni ska ta mycket. Nej. Vi skålar. Vi skålar. Skålen. Ah, fy fan, vad äckligt. Skålen. Skålen. Jo, jo. Jo. Och jag känner fan lukten hit. Det luktar ingenting, Ulla. Det är smörpotatis. Alltså, det är så potatisbitar. Ja, men ta din dumme fan. Du vann. Ja, nej, vänta, det var godis. Fy fan, vad kallt det är om fingrarna. Kör. Grattis, ni vann. Tack, Ulla. Grattis till vinsten. Grattis till vinsten. Alltså, koll. Jämför vår, Alfons. Ja. Jämför. Jag kör nu. Kör nu. Jag vann. Viggo, du börjar äta. Nej, vi skålar. Vi ska skåla. Nej, men jag får inte med båda två. Nej, det är sant. Ät först, Viggo. Nej. Spel det. Spel det. Nej, vad ser jag inte. Nej, jag går, jag får filma i munnen så det har svalt. Han har inte svalt. Åh, ditt jävla äckel. Ja, det är bara att ta upp det. Ja, det där är fan inte giltigt. Det är inte ja, du måste vika upp huvudet till jag ser mig. Jag vill fan vika. Jag har önskat det här sen, men det känns nästan som ett privilegium det här. Det är bättre än det där. Det är nog fan bättre, alltså. Bättre än det där. Där har jag gjort. Jag svalde snabbt, det smakade inte också. Det är så smakt. Mer, du kom sist av alla. Jävlar vad mycket du ska ha så på mig. Ja. Fast den är inte jätte. Ja, fy fan. Fan. Jag måste bajsa. Ja, William. Det var två. Nej, jag är sist. Jag måste bajsa. Fittan. Nej. På mig lika mycket som Ulle. Så där. Så. Ja. Vad fan? Boys. Jag kommer bara gråta. Nej. Åh, du är. Det är fan, du har satt över 10 minuter här, jävla. Ja, och får jag ta en intervall? Hur känns det? För jävligt. Alltså, vad smakar det som? Jag vet inte fan, alltså det smakar som spia helt ärligt. Jag gråter. Vinnaren, hur känns det? Vad?
Hur känns det vinnan? Ja, det känns jävligt bra. Det var inte jättegott, men det... Och det var någon där, så vi måste dra nu. Va? Ja. Vad smakar du? Nu måste vi laga dem. Va? Det smakar inte gott. Vad gör du? Han kastade hönpasta. Han kastade en jävla del. Men det står någon där och åt det inne. Hur känns det som en bad boy? Ja. Jag ska försöka spy. Jag tycker också att det är en plats. Det är fan vad det har Det blastnar också här, det får vi inte ha. Så. Nu ser jag fiset. Kör! Pissar du din dumma jävel. Hej, pissar du? Oj, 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 gammal. Oj, oj, oj. Fint.